Du vill spela in Jackass-film. Ja. Okej, det enda du behöver göra, det är att filma och lysa här så jag ser bommen. Vad är det du ska göra? Jag ska hoppa över. Det är en maskin här rakt där. Det är det som är mitt Jackass moment. Okej. Men lys bara på... Lys på... Där. Oh. Är det bra eller? Mer åt höger. Mer upp. Kan du gå närmare? Där. Oh. Det där är perfekt. Okej. Okay. My name is Johnny Knoxville and this is Jackass number 2. Det är så här, eller? Hej. Nej.